Ja, det är väldigt, jag är väldigt glad att få stå här bredvid Ösnudgen. Alltså jag är stolt, det är en stor grej för mig. Det är väldigt bra för mig också, för att alla säger att jag ser så lång ut när jag står bredvid Ös. Det är positivt. Tack. Jag är också väldigt nöjd och glad att få stå här bredvid Jakob Öqvist. För det är många som säger, Ös, fan vad manlig du ser ut då. Men det kan vara lite så här att vi inte förstår varandra riktigt. Svenskar och invandrare, vi har svårt att förstå varandra. Det är lite så att man vet inte vad den ena menar när den säger någonting. Menar den det den säger eller inte? Och jag har tagit fram ett litet, så här, vad ska man säga, uppslagsverk. Parlör. Om jag säger så här, Ös, gud vad bra svenska du pratar. Så betyder det egentligen, det blir vi inte av med i första taget. Men om en kurd säger så här till en svensk, här, bara, fan vilket vackert land Sverige är. Då betyder det, Sverige ska bli kurdisk nu! Vi bygger broar. Men om jag säger så här till Ös, du, jag är absolut inte rasist. Så betyder det, du, jag är absolut inte rasist, men visst fan luktar ni? Ja, de gör det lite beskt. Ja, det är inte så. Men om en kurd säger till en svensk här, du, till exempel till dig, du Jakob, vilken söt syster du har. Så betyder det egentligen, jag ska ta din syster till Bagdad, hon ska bli muslim och ha burka! Synd att hon inte har skägg. Och slutligen, om jag säger till Ös, du, vad mycket kebabkiosker det finns. Så betyder det, du, vad mycket kebabkiosker det finns. Det är exakt samma där! Jake the Snake! Ösnudgen!